sist jag var ut så hittade jag ett ställe där det fanns jättemycket. Så nu hoppas jag att ingen har varit där och plockat. Och så ska vi stoppa magen full av blåbär, för det brukar jag göra. Titta vad mycket lingon. De har ju vuxit jättemycket sen jag var här sist. Och vet du vad jag köpte till Emily i födelsedagspresent? En bärplockare, för hon vill alltid låda min. Alltså jag älskar att vara i skogen. Det här är så himla härligt. Alltså det är sån gratis rekreation. Plocka sin egen mat lite och går och filosoferar och känner liksom vinden och dofterna. Och det är helt underbart. Man har ingen mobiltelefon med sig, utan man är liksom helt fri. Och det här, det tror jag är viktigt. Jag tror vi är alldeles för mycket uppkopplade, fast i allt möjligt spring. Och livet, det går ju sin gilla gång. Och jag börjar tänka nu när jag fyllt 60 att man måste hinna och njuta också. Och det gör jag. Jag tror inte människan är gjord heller för att hålla på och stressa. Utan man får till skogen, tar fika med sig och sätter sig och njuter bara. Mm. Det är grejer det. Alltså Emilie, jag undrar om du har villat bort mig. Jag skulle ha gått en annan väg. Ja. Mm. Jag lyssnar ju på dig. Nu, vet du vad? Nu ska vi laga trollgröt, klappgröt, vispagröt. Kärt barn har många namn. Det som är intressant nu, eftersom min Emilie som ni vet är glutenallergiker. Och nu har vi faktiskt googlat och utav havremjöl så ska man kunna göra trollgröt. Så nu ska vi testa det. Så vi gör en vanlig variant och sen så gör vi en som är glutenfri. Mm. Och det är såna här hemligheter. Jaha, min mormor brukar lägga i lite potatismjöl, så det ska vi göra på lite mer flott. Jag försöker alltid att minska socker, men nu lägger jag en deciliter på det här. Då ska jag ha knappt en halv. Ja, det är precis. Inte ens det. Nej, men då har du jättemycket. Det ska vara sött och gott, Emily. Okej, ser ut av klavismjöl i lite vatten. Ja, och sen sätter vi. Okej. Okay. Det ska bli spännande det här. Mm, jag behöver smaktesten, men vilken som vinner. Alltså hur länge har du riktat nu? 15 minuter och det blir liksom inte. Någonstans är det fel. Har du misslyckats? Ja, men första gången. Oj, en vlogg! Ja, man får väl kanske testa med havregrädde, tror jag. Man måste få något gott, men det här ser inte gott ut där mitt. Okej, men jag har ju till och med dekorerat mitt. Ja, det har du. Men jag vet, det här är inget kul att dekorera, för det, mitt är inget fin. Smaka lite bara. Okej, jag börjar med havremjölk. Ja. Mm. Mitt smakar faktiskt väldigt mycket. Förut ja, åt jag ju vanlig klappgröt. Och sen minns hur det smakar. Det här är nästan lite sägare. Om ni ser, det är nästan på något vis som att det har lite mer så här som lim. Ja. Men det alltså, är helt okej. Men det här mitt, det är inte ens gott. Smaken är jättegod. Det är det. Tänk att det är havremjöl. Mm. Kan inte jag få smaka i klöggen då? Mm-hmm. Får du se vad du tycker om min. Den är jättegod. Och den gick ju mycket snabbare också. Då... Men det här vart ju misslyckat, Emily. Och vi som skulle styla oss lite på film. Oj, oj, oj. Ja, vad gott. Du får ta lite av mig. Jag vill inte ha någonting. Jag är lite sur nu när det inte är mitt vart till någonting. Så nu har vi 4 liter vispgröt som inte blev. Nej, jag ska göra om det. Jag måste göra om. Jag måste ju testa. Jag måste ringa mamma och se vad jag gjorde för fel. Kommentera gärna om ni har några olika namn på vispgröt som vi inte har hört, som vi nämnde i vloggen. Och om ni vet vad som gick fel med Maries gröt. Och också ifall om ni har testat havrevispgröten. Den var faktiskt god. Jag tror den kommer jag göra redan efter. Mm, det ska jag också. Ha det bra. Ha det bra. Hej då. Hej då. Det tog lite på självkänslan när jag misslyckades med klappgröten sist. Men nu ska jag testa igen. Och idag har jag varit och plockat röda vinbär. Så nu har jag kokat upp 1,5 liter vatten och så har jag lagt kanske 5-6 deciliter röda vinbär. Och så har jag sidat det, precis som jag gjorde med lingorna. Och sen la jag i på högt, så där ungefär, med mannagryn. Så här var det. Jag la i 3 deciliter socker, för jag älskar när det är lite sött och gott. Nu ska jag börja vispa det där,
Så håll tummarna nu, får vi se om det här lyckas. Wow, så här ska vispa gröt vara. Supergott. Mm, nu är jag nöjd.